Jaha, då så får vi röra oss ifrån skånsk dialekt till småländsk och från det nationella till det mycket regionala och till och med på golvet. Vi kommer alla tre ifrån Växjö stadsbibliotek och vi jobbar där som bibliotekarier och vi heter Margareta, Maja och Stina. Och vi har kommit hit idag för att dela med oss av våra erfarenheter kring en kampanj som vi kallade för Från nyfiken till rik och som handlade om digital delaktighet. Och vad vi har lärt oss av den och hur vi går vidare. Växjö bibliotek, det ingår som en del i ett samarbete mellan biblioteken i Kalmar, i Kronobergs län och i Blekinge. Och det är 25 kommuner här då som genom biblioteken samverkar i ett gemensamt marknadsföringsprojekt. Och det heter Låna dig rik. Och då har vi tillsammans all personal på alla dessa bibliotek varit med i ett arbete där vi har identifierat ett antal för oss intressanta målgrupper. Och vi gör kampanjer för dessa olika målgrupper under detta och nästa år. Och den kampanj som då är intressant i detta sammanhang, det var den som vände sig till den digitalt nyfikne. Och vi genomförde program för denna grupp under vecka 38 i höstas. Alla ingående bibliotek deltog på olika sätt och med egna program under veckan. Men med en gemensam ram. Och sen när vi samtidigt i ungefär samma konstellationer påbörjade ett arbete med digital, och det gjorde vi alltså tillsammans med studieförbunden, så kändes det ganska naturligt för oss att låta de här båda spåren löpa jämsides ett tag. Det vill säga den veckan som vi hade tänkt genomföra vår kampanj i Låna dig rik, den fick bli ett avstamp också för vårt gemensamma digidelarbete. Och det kommer också att löpa vidare under nästa och nästnästa år. Och hur gjorde vi? Jo, utgångspunkten för vår planering var diskussioner vi förde tillsammans med representanter från de andra biblioteken. Vi bestämde tillsammans med en reklambyrå en grafisk form. Det blev ett gemensamt kampanjmaterial med affischer, broschyrer med mera. Och tillsammans arbetade vi också fram en persona som vi kallade för Magnus. Och där kom han. Förebilden var en man mellan 45 och 55 med ett praktiskt yrke som inte var så van att använda datorer. Och den grundläggande tanken var att vi ville försöka få fler människor nyfikna på datorer och på internet. Och genom att på ett lättsamt sätt visa upp all nytta och glädje med datorer kan vi vara med och försöka skapa ett mer avslappnat förhållningssätt till datoranvändning. Ja, det var viktigt att få ut budskapet i rättan tid. Och vi utnyttjade redan i maj möjligheten att göra reklam för vår kommande kampanj i en gratistidning som heter Magasinet, som går ut till de flesta hushåll i Växjö kommun. Växjö kommun har där också en annonsplats där ett visst redaktionellt material kan platsa. Vi skrev en artikel där vi berättar om vår kommande kampanj och syftet med den. Vi berättade även att vi skulle gå ut med en enkät med frågor om vilka datorvanor folk har. Vi ville gärna veta lite mer om vad vi skulle lägga fokus på i vår planering. Så då bestämde vi oss för den här enkäten. Ja. Och vi delade ut den vid ett par tillfällen. Dels på en stadsfest mitt i city. Och dels utanför affärer i områden där det bor mycket invandrare och pensionärer. Vi tänkte också att dessa båda grupper utgjorde viktiga målgrupper för vår kampanj. Och vi fick in ett hundratal svar på den enkät. De flesta ville lära sig mer om att söka information om allt möjligt. Hur man läser tidningar på nätet. Hur man laddar ner böcker.
Och lite otippat så var det flera som faktiskt ville lära sig att läsa kommunala protokoll. Tyckte vi var lite kul. Vi informerade även våra kollegor på personalmöten vid flera tillfällen under planeringsarbetet. Och kollegorna hjälpte också till vid utdelning av vårt material. Ja, hur gjorde vi då? Vem skulle vi vända oss till och vad skulle vi erbjuda besökarna? Nytta och nöje med datorer och internet var ju tanken hos oss. När vi började arbetet så talade vi om målgruppen som de digitalt ovana. Men vi kände att det begreppet blev alldeles för negativt. Så vi ändrade det till digitalt nyfiken. För det kände vi att det var mycket mer positivt både för oss som avsändare. Och framförallt tror vi att det är ett lättsammare och mer engagerande förhållningssätt för dem vi vänder oss till. För att ta del av all information från myndigheter, landsting, media med mera, och så är det ju då nästan nödvändigt att använda internet. Många av dessa erbjuder också jättebra tjänster som underlättar i vardagen. Det kändes därför som självklart att vi skulle försöka engagera så många myndigheter som möjligt till vår kampanjvecka. Vi tog kontakt med Försäkringskassan, Pensionsmyndigheten och Skatteverket som i Växjö delar ett kontor. Och vi gick helt enkelt dit och presenterade vårt koncept för dem och frågade om de ville vara med. Vi fick inget ja så där direkt, för det är alltid svårt att få tag i rätt person som kan fatta besluten. Men vi kände att vi hade ändå gjort dem intresserade och att de gärna ville delta, vilket de också gjorde sedan. På samma sätt så tog vi kontakt också med Arbetsförmedlingen och Centralen som båda arbetar mot de arbetssökande. Vi kontaktade via e-post och telefon alla bankkontor som finns i Växjö. Och vi tyckte att alla skulle erbjudas chansen att vara med. Och i slutändan så var det 3 av storbankerna som i mer eller mindre hög grad deltog under vår vecka. Banktjänst är ju någonting som vi på biblioteket, och vi vet att det är någonting som är bland det vanligaste man gör på internet. Och vi har märkt under många år att många människor har problem med det här. De vill hemskt gärna att vi ska hjälpa dem. Men det är lite svårt för oss att gå in rent juridiskt i människors bankärenden, så att vi kände att det här var viktigt. Sen kontaktade vi också landstinget, sjukvården. De erbjuder ju viktiga tjänster både via sin egen hemsida som de försöker bygga upp mera och sjukvårdsrådgivningen 1177. Vi har kontakter på sjukhusbiblioteket. Och via dem så fick vi också kontakt med landstingets informatörer, så de lovade att ställa upp. Och tillsammans med studieförbunden i Växjö så hade vi precis påbörjat det här arbetet med DigiDel genom att vi då erbjuder en lite enklare prova på-träff och sedan tar studieförbunden vid med en minicirkel på 3 gånger. Dock inte helt gratis tyvärr. Och där får deltagarna möjlighet att lära sig grunderna. Och det blev ytterligare en ingrediens i vårt program. Att vi skulle göra reklam för prova på träffarna och minicirklarna. Ja, och då började programmet ta form. Men veckan skulle ju inte enbart innehålla nyttigheter utan också glädje. Så vi bestämde oss för att ha med tv-spel som en programpunkt. Och där tog vi hjälp av Jesper från spelaffären Game. TV-spel med rörelse är ju något som provas på vissa ålderdomshem och som lockar många äldre. Och det gjorde denna veckan. Det var väldigt kul. Detta inslag tänkte vi kunde vara ett lättsamt avbrott, men som ändå rör sig ju lite i den digitala världen. Och biblioteket har många datorer som våra besökare använder både till internetsökningar men även i stor utsträckning för ordbehandling. Och ibland stöter de på svårigheter eftersom vi nu har den senaste versionen av Word och de inte hittar bland alla flikarna. Vi bad därför en av kommunens IT-utbildare att visa lite nyheter i vår föreläsningssal. Även Växjö kommun har flera tjänster som man kan göra direkt från hemsidan.
Så vi bjöd in några informatörer som kunde visa dessa. Och med detta så tyckte vi att vi hade täckt in ganska många områden. Men vi har missat lite. Det vet vi, men vi ska göra en grej till. Men vi vill ju inte heller missa tillfället att visa alla de tjänster som vi på biblioteket kan erbjuda. Biblioteket är ju en öppen plats med gratis tillgång till information och upplevelser av många slag. Vi tycker själva att vi sitter på en riktig skatt som vi gärna vill dela med andra. Vi engagerar en del av våra arbetskamrater som är specialister på olika områden. De fick tillfälle att visa allt ifrån Spotify, hur man laddar ner appar till smartphone, hur man läser tidningar från många länder och olika språk, hur man kan följa den kommunala politiska processen, hur man blir klimatsmart, hur man läser äldre digitaliserade verk och laddar ner böcker via en media jukebox eller till sin dator, läsplatta eller mobil. Dessutom var vårt internetcafé öppet som vanligt hela eftermiddagarna. Och dit kan vem som helst komma med datorproblem eller som nybörjare få hjälp att komma igång. Där vi har en handledare som heter Robert. Meningen var att veckan skulle vara en stimulerande upplevelse för våra besökare, för de medverkande och för oss själva. Att ibland lämna de uppkörda spåren är nyttigt för kreativiteten. Och man får ju oftast intressant input när man går utanför de vanliga ramarna och utanför den vanliga miljön. Vår erfarenhet när det gäller att få medverkande är att det inte alls var särskilt svårt att övertala folk att vara med, utan det kändes som en självklarhet för de flesta. Och tyckte att idén var en god idé. Alltså vi hade ju biblioteket som en stor samlingspunkt. Och vi har ju ändå rätt mycket besökare som florerar går, kommer varje dag. Men man behöver en ganska lång startsträcka, särskilt om man som vi genomför planeringsarbetet under sommarmånaderna. Då det är av naturliga skäl är lite svårt att få kontakt med personer. Ja, då kommer vi till det här som inte är det allra lättaste. Det vill säga, hur ska man marknadsföra sina saker? Och vi kan väl säga delvis det du sa, det här att det var sommar och så. Vi fick programmet klart lite sent. Så att, men vi hade ändå bestämt då att vi skulle försöka dela ut det personligen till människor. För vi tror ändå att det är bra. Det var så pass mycket som hände. Så att man behöver vara där och dela ut det själv. Och det gjorde vi på flera olika ställen där vi hoppades att människor skulle befinna sig utanför stormarknader. På en matmarknad som den här bilden är tagen ifrån. Vi skickade ut e-post till landsting, fackföreningar, våra samarbetspartners, så bad de göra reklam för veckan. Vi gjorde en pressrelease med ett litet provocerande påstående som rubrik för att förhoppningsvis få pressen lite intresserad. Det är ju svårt ibland att få dem till våra aktiviteter. Och på länsnivå så gjorde man också så att man satt in annons i den här tidigare nämnda gratistidningen. Och fick då också ett reportage där man kunde göra lite grann tala om vad digidelarbetet gick ut på. Ja, hur gick det då under veckan? När vi började spåna på hur just vår kampanj i Växjö skulle se ut så tyckte vi hade nytta utav att redan förra året när man började tala mycket om den digitala klyftan så gjorde vi en liten satsning på vårt bibliotek då. Då var biblioteket vallokal så då passade vi på att stå precis vid utgången med några bärbara datorer där vi visade många av våra egna tjänster men också sådana saker som Facebook och vi hade med oss en läsplatta och visade upp också. Vi kände därför att huvudplatsen för det här vi hade tänkt skulle vara just entréhallen på vårt bibliotek där väldigt mycket människor strömmar ut och in under dagen. Och där man har chans kanske att fånga folk i flykten lite grann för att det inte ska bli så jättepretentiöst. De medverkande ställde då upp sina datorer och besökarna kunde ställa sina frågor och få hjälp med saker.
och blev visade olika tjänster direkt. Meningen var ju också att hela huset skulle genomsyras utav det digitala. Och inte bara vårt huvudbibliotek utan även våra filialer skulle tänka lite mer digitalt denna veckan. Och ett par av filialerna invigde digitala släktforskningstjänster med gott resultat under den veckan. Och det är något som kan locka många, tror jag. I vår stora föreläsningssal, en trappa ner, så höll några av aktörerna en föreläsning och visade e-tjänsterna på storbild. Det var väl inget jättegott utfall på de sakerna faktiskt. Det var lite svårt att få människor att komma till det. Men som tidigare nämnt så var vår datasal full, mycket full med människor under denna veckan. Och vi hade också våra prova påträffar där. Måndag till torsdag från klockan 13 till 20 så lämnade vi våra vanliga informationsdiskar som bibliotekarier. Och vi turades då om att bemanna den här mötesplatsen, vår digitala mötesplats tillsammans med de andra medverkande. Det är ju så att det finns inte så mycket tid att slita loss tyvärr. Och vi delade också ut veckans program till så många vi kunde och pratade med besökarna. Vi kände att en del människor är ganska blyga. De vågar sig inte riktigt fram. Det är inte så lätt att få de här människorna som inte har tänt på internet och datorer att våga prova på. Vi hade några damer som tillbringade en timme i vår prova på-sal nere i datasalen. Och sen med glatt mod kastade sig över tv-spelen och hade hur roligt som helst där en stund. Många av besökarna en vanlig dag, de är förstås redan vana vid datorer och internet. Ja, och då kommer vi till en liten utvärdering. Vi delade ut väldigt mycket broschyrer och vi stod och pratade väldigt mycket med folk. Och vi hade väl kanske trott att det skulle komma ännu fler än vad det kom. Så vi kan säga att vi önskade att det hade kommit fler under denna vecka. Men som helhet är vi ändå mycket nöjda för vi har skapat ett kontaktnät med flera aktörer som gärna vill komma tillbaka. Och de som kom var mycket nöjda. Så vi kände att vi ändå hade nått fram. Och som helhet var kampanjen i Kronoberg, Blekinge och Kalmar län en stor succé. Nu har den här siffran också ändrats. Under veckan kan jag säga. Och man är på de flesta håll mycket nöjda över resultaten. Den digitala veckan från nyfiken till rik gav ju också en rejäl skjuts åt arbetet med Digidel. Vilket naturligtvis gläder alla. Och vårt internetcafé, där har besöken också ökat från den här veckan och fram till nu. Alltså han har väldigt mycket att göra, Robert. Och det är vi glada för. Och framtiden, hur fortsätter vi? Vi fortsätter nu med digitalarbetet under något lugnare former. Vi gör prova påträffar ett par dagar i veckan. Och studieförbundens minicirklar har kommit igång. Till våren tänker vi oss inrikta oss på några inspirationsträffar i lite mindre format. Och några prova på. Längre fram kanske vi testar ett mobilt grepp för att åka ut till de mindre orterna utanför stan. Sen planerar vi ju en digital vecka i september nästa år igen. Och riktigt hur det kommer se ut, det vet vi inte. Men det känns som att vi nu är ganska många aktörer som på olika sätt har uppmärksammat den digitala ojämlikheten i vårt land. Och genom samverkan, återigen, så kan vi maximera våra insatser på ett bättre sätt. Och vi tycker förstås att biblioteket måste vara en del av detta arbete. Nu och i framtiden. Tack för oss. Tack så jättemycket. Det finns säkert många frågor från publiken. Jag tänkte börja med en själv. Och det, hur har det politiska intresset varit för era insatser? Har ni haft politiskt stöd, tycker ni? Nej, vi har väl inte inriktat så mycket. Nej. På dem. Det är ju någonting som vi får jobba vidare på, tror vi. Vi hade ett litet tillsammans med ett studieförbund egentligen och
seniornät som var intresserade av att ha en debatt om den här ojämlikheten, framförallt när det gäller funktionshindrades möjligheter att komma ut på den digitala världen. Men tyvärr så ställde inte tillräckligt många politiker upp där, så att vi får jobba vidare på detta och kanske i andra former eventuellt. Gav pressmeddelandet något resultat? Det var lite olika i de olika länen. På en del ställen, särskilt på min rote, så är de ju väldigt mycket mera på. Och det var mycket pådrag. Men lite svårare är det i en lite större stad som Växjö att få dem att bli lockade ändå. Ja. Ska vi se, har vi frågor från publiken här? Nej, inte. Då vill jag fråga... Vad bra. Det är imponerande siffror du har där. Och jag har alltid undrat hur det funkar ut i småstäderna i Sverige. Och alltid tänker på det här sättet. Man ska bjuda in de som inte dricker Coca-Cola. Och i en småstad man vet vem inte dricker Coca-Cola. Är det osvenskt att bjuda in just de som inte använder internet? Förlåt, jag... Är det osvenskt? Är det otillåten att ringa in människor som inte använder internet och rikta en personlig inbjudan till dem? Men det är svårare att få tag i dem, tror jag. Ja, det är nog... Det går inte att identifiera dem i en småstad? Växjö är inte så jättelitet. Men det är klart, jämfört med Stockholm. Men när vi delade ut de här broschyrerna så var vi ju väldigt... Alltså, vi blev ju väldigt personliga. Man gick liksom fram och varsågod och titta här i vårt program och se vad vi har. Är det någonting för dig? Och så försökte man... Man fick lite fingerspetsgefyll där så småningom. Den kanske inte är så... internetvan och sådär. Så vi jobbade mycket så när vi var delade ut på broschyrer. Att vi försökte liksom hitta rätt på något sätt. Jag har en dröm att bankerna vet precis vilken kunder de har som inte har internetbanken. Ja. Och de har ett rätt att dela ut information till sina kunder. Är det något väg att gå, speciellt i småstäderna, därför att då kommer du åt de människor i alla fall som har inte druckit Coca-Cola. Ja. Men på riktigt små ställen så tror jag att det är lättare också att gå ut och identifiera, menar alltså de små orterna utanför de stora städerna som med kampanjen. Många av de här är ju rätt små. Där blev det ett fantastiskt resultat. Ja. Alltså jättemånga anmälda som ställde upp. De var nästan klara med att uppfylla sitt mål redan innan veckan hade varit. Så att det är lättare, ju mindre ställe, ju lättare är det nog att se var man hittar dem. Det tror jag. Okay. Tack, det är imponerande. Vi letar efter ett sätt att reproducera det i större städer också, tycker jag. Alltså det är ju samverkan där igen. Det var ju så jättekul att träffa studieförbunden. Det var väldigt roligt att ringa runt till banken och säga kom nu, nu gör vi detta ihop. Liksom. Ja, säger de då efteråt. Så att det är liksom, det är det man får ligga på. Kan ni säga någonting om vilka grupper det var som kom och som anmälde sig till verksamheten, som kom på er öppna verksamhet? Lite äldre än de vi hade trott nog. Mm, det faktiskt. Kan man säga. Damerna där som spelade Wii-spel, de representerade nog lite gruppen där. Nej, fast vi har ju haft prova på lite, Stina och jag framförallt. Alltså, det har ju varit även lite yngre personer också som har varit med där. Så att det kan nog locka. Men alltså, känslan är ändå av att det är jättestora trösklar för många människor. De behöver mycket stöttning. Några damer, de var med flera gånger på våra prova på träffar innan de vågade anmäla sig till en cirkel. Man tror att det är mycket svårare än vad det är, tror jag. Det är rädslan där igen. Ja. Har vi ytterligare någon fråga innan vi går vidare? Nej, men då tackar vi så jättemycket för det här. Tack så mycket. Tack. Tack.